Hejsan allihopa, detta är Simon Lusetti. Hur är läget, kungs? Jag hoppas att det är bra med er, det är bra med mig. Jag har en sån där riktig sunkdag. As you can see. But it is cushy. Detta är en sån där vloggy randomy thingy när jag inte har en aning om vad jag vill prata om. Jag har ingenting uppskrivet i mina anteckningar på mobilen. Utan det är ungefär så här långt jag har hunnit planera in i videon. Och sen har jag noll koll. Well, that sounds great. Det är sjukt fint väder ute för tillfället. Det är just nu början på mars. Och jag älskar det fina vädret lika mycket som jag hatar det. Jag är en sån här människa, så fort det blir liksom fint väder ute så förväntar jag mig att jag ska kunna gå ut i en tunn vårjacka och så ska det räcka. Men nej, så är det inte. Utan istället så blir jag förkyld och jag fryser och jag lever in denial. För att lära av sina misstag. Ja. Det är även deprimerande för man ser att det är fint väder utomhus. Det är sol, det är klarblå himmel. Och man tror att det är 15 grader, men det är det inte. Och samtidigt så vet man att det är bara början på mars. Vi har minst 2 månader till av depressing, shitty coldness innan våren kommer och man kan gå i typ vårjacka och fina kläder. I like vårjacka, I am not a winter person. Vissa klagar på att jag slänger in så mycket engelska. Jag så här, googlade mitt namn, som man gör ibland. Då hittade jag ett helt blogginlägg där någon har namedroppat mig som en bidragande faktor till liksom hur vi förstör det svenska språket genom att kasta in engelska fraser och ord och grejer i våra meningar. Men vad fan, kan man inte bara säga det som en liten krydda? Jag förstår ju tanken med att det är synd att svenska språket försvinner, men det finns så många andra ord som är så mycket bättre på engelska och som låter så mycket bättre när man drar engelska fraser. Det blir mycket roligare för att våra hjärnor är ändå inställda på det engelska språket eftersom vi typ 80% av tv-utbudet är på engelska och vi kollar på YouTube på amerikanska bloggare och show och allt möjligt skit. So how is that hurting us? I don't really see det. Klara har glömt den här hemma. Hon är just nu på... Det är väl lördag när jag spelar in detta. Jag vet inte om detta släpps idag eller imorgon eller... om den är viktig. Och det vinnande bidraget i Melodifestivalen 2014 är... I see fire! Burning the trees. Det är väl många som tycker att jag ska sjunga i en video. Jag vet inte vad ni har fått det ifrån. Hör ni hur jag låter när jag pratar? Ska jag då sjunga? No. It's never gonna happen, people. Never gonna happen. Ska vi se hur många tuggummin jag kan få in i munnen samtidigt. This is gonna be nasty. Men jag har fått gratis tuggummi av... när vi var på Oboe-fabriken med snygg så fick vi gratis tuggummi. En. Två. Det gick som Chubby Bunny detta, fast man slipper säga Chubby Bunny. Tre. Fyra. Fem. Sex. Bra. Gott med stimorol. Sju. Nu var det lite jobbigt. Det var massa till. Åtta. Nu går det. Tio. Är det 11 nu? Jag tar bara räkningen ett tag. Ser man som har Eddie, då är det. Den är lite illa faktiskt. Det är mycket melon på en gång. Och bara andra. Jag är sträck på om jag skickar den här. Nu ska jag börja bubbla. Men fan. Det är ont i huvudet som skuggar så mycket. Okej. Massigt bygga nu då. Okej, hoppa. Vad fan. Det är ett tysta försök. Wow. Såg som en liten tumör. Nästan. Av äckelness. Jaja. Tack för att ni har tittat, kings. Hoppas vi ses snart igen. Eller något. Ta hand om varandra. Hoj.